Bra, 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 bra
Kul att se oss jobba. Bra kant där inne. Det kommer. Tack igen. Ja, ser du? Tänkte du på det nu? Tänkte på det i två veckor. Här är vi gubbar! Slut fokus! Vi låser! Vi kan hjälpa till en mittfältare upp. Det var bara på att det måste vara. Kamera. Ja, jag är. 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 Ja
Hey! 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 H
Ja, de har alt. Det er rett. Hei, du kan være! Hei, du kan være!
Kör! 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 K
Kör!
Kom och hämta efter djup!
Ligg bara gubbar! Spel utanför!
Kommer du? Kommer du? Ja, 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 ja!
Just när det är målvakt kan inte han spela. Vi lyfter! Och så får han tillbaka sen. Lite va?